Hallå, hallå, Asagi här, ny video och idag tänkte jag tipsa om kanske jag säker kameran lite. Lite YouTube kanaler och sånt som man kanske kan kolla på i dessa tider. Hoppas allt är bra med er förresten. Som en annan som jag pluggar, men skolan är ju stängd så då är man ju hemma hela dagarna och kanske man kan fastna vid tuben. Och då tänkte jag tipsa om lite kanaler som man kanske kan kolla på och fördriva tiden lite. Så, först ut är sidan Board Game Geek som, ja, av namnet så handlar det om brädspel. Och det är Board Game Geek är ju för det första en hemsida, världens största brädspelsdatabas, typ som IMDb för filmer kan man säga. Och de lägger ut klipp där de sitter och spelar brädspel. Jag vet inte om det är en gång i veckan, men det är rätt ofta i alla fall. Så bjuder de in gäster, sitter de och spelar och sen det är riktigt bra production value och redigerat och sånt. Så det är riktigt snyggt när de sitter och spelar. Nu vet jag inte när det är corona, nu kanske de skypar eller något. Men då sitter de runt ett bord och testar och spelar bara. Och så jag kollar på det finns jättemånga avsnitt. Det är ju, de har ju delat in dem i säsonger. Så att Game Night heter ju själva, ja, kanalen är ju stor, det handlar om allt möjligt. Men jag kollar mycket på Game Night. Kan även se recensioner och sånt, men Game Night är, ja, det står ju där 300 avsnitt. Så ni har ju en del att kolla på. Som sagt, finns 7 säsonger och spela alla möjliga, så kan man få bra tips och grejer om spel. Man sitter och spelar. Man spelar alltid det klart spelen, det är inget så här när man spelar bara ett tag utan spelar mycket. Så det är första kanalen. Andra kanalen som jag tänkte tipsa om heter The Great War. Och som ni vet, eller som ni, jag älskar historia, krigshistoria. Och det här är riktigt bra kanal som handlar om första världskriget. Och de börjar göra det 100 år efter kriget pågick mellan 1914-1918. Så då 2014 så började de göra, sen gjorde de liksom klipp och sånt i ordning som kriget höll på med, realtid kan man säga. Det var Möller som tips om. Och jag har inte sett långt från allt, för det finns hur många videor som helst. Men ska se när de börjar. Jo, men det här måste vara 28 juli 2014. Det var säkert då, jag vet inte vilket datum kriget börjar, men det var det inte då. Det är också så här riktigt bra production value. Han bor i Sverige för övrigt. Kan till och med prata svenska. Det är fränt. Och det är så här fräna kulisser och grejer. Bra att jag pekar, som ni ser. Riktigt intressant dokumentär. Jag älskar historia. Så. Ett bra tips. Great War heter kanalen. Ett annat stort intresse jag har som kanske inte så många vet om, det är Strongman. Alltså världens starkaste man heter det. Som jag vet att jag kollade på när jag var mindre, när Magnus Samuelsson vann 98. Och Brian Shaw har vunnit 4 gånger och han är ju en av de, ja, största genom tiderna. Och med hans YouTube-kanal är riktigt bra. Där man får liksom följa han på gymmet, men det är liksom inte bara träning, utan det är, han ska gå och fixa kläder, svinkul, för han är ju liksom 2,05 och väger liksom 210 kilo. Han är liksom inte fet, så han är bara stor som ett hus. Så det är alltid kul för när han ska köpa kläder, för då det blir på fel led. Kläderna blir lagom breda och så, men det är ju så här för sån som väger typ 400 kilo, som han är liksom rätt vältränad ändå. Så det är alltid kul. Det finns jätte, och när han går till Planet Fitness och blir utkastad därifrån. Det tror jag är hans mest sedda klipp för övrigt. Med det jag kollar med Yuji Mufu, tror jag. Ja, 14 miljoner. Och liksom typ käka 25 000 kalorier på en dag.
Här är många fräna collaborations. Eddie Hall är en annan strongman. Robert Obers ser vi där. Så det är också en jättebra kanal, har sett jättemycket av. Det vaxar. Nej, det är mycket fräna grejer. Det är... älskar strongman, han är min favorit inom det. Babyface, the humble giant så att säga. Så det rekommenderar jag allt. Shaw Strength heter kanalen. Nästa kanal som jag kan tipsa om är Roll with Cole and Charisma, som är, handlar om Cole som är quadriplegic. Han är förlamad från, ja, nacke och neråt tror jag. Men i alla fall så han skadade sig genom att vara på en fest som han skulle dyka ner i vattnet, och då låg det en sten som inte syndes vid ytan, så slog han väl i huvudet och sen knäckte han. Och sen hittade han en tjej som även är hans caretaker, och sen videologgar de om allt möjligt, deras vardag, hur de liksom obstacles så att säga. Riktigt, riktigt bra kanal också, säger det rätt mycket. Och får man liksom följa deras vardag och hur det är och vara förlamad och ja, så kan jag verkligen rekommendera. Jag vet inte riktigt hur jag upptäckte kanalen, men Roll with Cole and Charisma rekommenderar jag. Nästa kanal är också, handlar också om brädspel, och det är The Dice Tower, som är topp 3 favoritkanaler tror jag någonsin. Den här har jag kollat på sedan många år tillbaks. Det är, de lägger också upp allt möjligt, recensioner om brädspel, previews, de har livestreams, de går igenom nyheter, de går igenom Kickstarter, vad som finns där, vad för spel som är på Kickstarter, och topp 10 listor gör de, som är min favoritserie tror jag det har de gjort. Alltså det är, de lägger upp flera videos om dagen, det är helt galet. Jag tror bara Tom Vassel är själva grundaren, och ja, jag tror han äger Dice Tower. Bara hans reviews är typ på 1100 videos tror jag, om jag kan hitta dem. Ja, där, reviews with Tom Vassel, 1171 videos. Och sen topp 10 434 videos, de är svinbra så här. Men topp 10 fantasyspel, topp 10 tvåspelarspel. Jättebra om du liksom funderar över att köpa, du kommer hitta så här tips och grejer hur mycket som helst i den här kanalen. Kan verkligen rekommendera det. Och som sagt, de lägger upp även fast det är corona. De, jag tror de, Tom Vassel tror jag är i studion ibland, men de andra ja, skypar. Svinbra kanal, en av mina favoriter helt klart. The Dice Tower rekommenderas varmt. Nästa kanal som är just nu helt klart min favorit, jag är obsessed med Critical Role, och de började med att spela Dungeons & Dragons rollspel hemma, och sen var det Geek & Sundry som en annan kanal som liksom snappade upp och sa att ni kan väl börja streama på våran kanal. Så gjorde de det en gång i veckan, och det blev, de trodde inte det skulle bli någonting av det, men det är hur stort som helst, och i rollspelsvärlden så är de här rockstjärnor liksom, de är absolut störst. De kör live show med liksom fullsatta läktare och grejer, och det som är bäst är att de är så bra, så sjukt bra på att rollspela, för att de är ju, det är de här som är, ja, är med Critical Role som ni ser här, och alla är ju liksom professionella röstskådisar. Ni har, spelar ni tv-spel, så har ni lätt liksom spelat ett spel när de här haft rösten i, garanterat. Och ja, röstskådespelare, de kommer från theater backgrounds nästan allihopa, så man får, de rollspelar så sjukt bra, man blir så, det är liksom som teater, det är så jäkla bra. Det, och Matthew Mercer som är liksom min förebild helt klart, som är Dungeon Master, och det är jag med liksom och ser upp till han, och
Ja, nej, det är så sjukt bra. Ska jag visa? Vi kan gå in på Geek and Sundries. Jag vill bara visa hur stora de verkligen är. Jag kan bara skriva så här förresten. Det här, så här såg det ut liksom när de började spela för 5 år sedan nästan exakt. Och ja, det är ju rätt bra production value ändå, men det är liksom, ja. Det här trodde de, här hade de spelat 2 år innan utanför stream då. Men sen det här från Geek and Sundry, så sen blev de väl för stora så de gjorde sin egen kanal. Och liksom efter första säsongen så gjorde de en Kickstarter-kampanj där de ville göra ett animerat avsnitt av innan hur de träffas, karaktärerna som de har. Och då satte de mål som $750,000. Och det tänkte de, det är rätt så där generöst. Det målet uppnådde de typ inom 24 timmar tror jag. Sen blev det hela $11 miljoner innan Kickstarter var över. Så de fick in över 110, vad blir det? Ja, 100 miljoner ish. Svenska kronor. Så de var ju helt, det är helt sjukt. Jag tror de var en av de, om det var den största Kickstarter-kampanjen. Och liksom gå från det här till att Amazon köper 2 säsonger av Critical Role. De ska göra animerat avsnitt. Och det här är introt som jag kollat på 1000 gånger. Det här är andra säsongen. Ska bara episkt. Beside you, your nerdy best friends, and the DM to guide you, and they rise from the flames for the battles ahead. Villains beware, 'cause you're about to be dead. They got magic and flair, they got falchions and cunning. They don't see over there, there's a monster incoming. Inspiration is waiting, rise up, don't think twice. Put your fate in your hands, take a chance, roll the dice. Gåshud. Så Critical Role är favoritkanalen just nu. Och sen är jag hemma liksom, jag kollar andra säsongen då. Och det är liksom 4 timmars avsnitt. Men när man är hemma så kan jag kolla, det blir ju typ, ja, 2 kanske om dagen. Men och sen gör de lite one shots. Men ja, Matthew Mercer är, jag måste visa tribute-videon också, så ni får se. Fan, moist. Kan höja lite. Role have had a dramatic impact on the D&D community. I enjoy dungeon mastering. and so I've been playing since I was in high school. It's been a big part of my, you know, involvement in theater and performing arts in general. It's kind of what inspired it originally. If my stories, my work can somehow help them through those dark patches, that's more than I could have ever hoped on a broad legacy.
I think the only thing that could be greater than making a living doing what you love is making a difference doing it. And I just want to say I hope you feel that way. I'd rather be moderately or hopefully some degree of successful and just be myself than to have to turn into something I'm not in order to make it happen. I'm so proud and so happy to have been part of this, you guys. And we get to make a new one soon. While you had the time here to make a difference and a positive difference, and hopefully, you know, have a few people that remember you in a positive light. I hope the day where I get to have to say goodbye for the last time is a ways off. And on my own terms, and after telling some good stories. Det sista han säger, det hits you right in the feels. Det är typ min livsfilosofi också. När han säger telling a good story, eller telling some good stories. Det är fan, amen. Men det jag ville, nu blir det mycket om en kanal och väldigt personligt, men det är liksom så mycket mer än Dungeons and Dragons. Det är liksom inget nördigt så, utan vem som helst skulle kunna kolla. Det är som, tänk er, det är att det är tv-serie typ. Det är liksom så casual, om man ska säga. Svårt att förklara, men därför jag vill tipsa om det, för att alltså all fördomar ni har en rollspel, det är så mycket mer, alltså det går inte att förklara riktigt, men Critical Role och Matthew Mercer, min hero. Han för övrigt som gör rösten till McCree i Overwatch, om ni har spelat det, eller vet vad det är. Nästa kanal jag vill tipsa om är en schackkanal som heter GM Hikaru. Och han heter ju det, han heter Hikaru Nakamura. Han är GM Grandmaster, det högsta man kan vara i schack. Och blir väldigt beroende av schack nu senaste tiden, och till och med streamar lite schack. Och ja, spelar, och sen kollar hans stream när han streamar på Twitch. Men hans kanal är riktigt bra. Han har gjort schack väldigt stort nu på Twitch och stream. Han har ju gjort collabs med många stora, typ Nymn, XQC. Så han har gjort liksom schack populärt bland streaming, i streamingvärlden, och det är riktigt roligt. Och han är, jag tycker han är riktigt rolig att kolla på. Han går live typ mellan 6 och 7 på Twitch. Men annars så YouTube, han lägger upp liksom ett klipp om dagen typ. Ja, det gör han. Och han är bra på att liksom förklara, även fast han han gör ju drag och tänker som i, som är ljusår från en annan. Men han är bra på att förklara, och när han försöker hjälpa andra streamers liksom att förklara på ett sätt som man förstår liksom. Jag kan ju visa, jag har ju ett klipp. Ah shit, hur han tänker ibland, det är liksom, det är helt sjukt. Jag tror det är den här. Now I want to go c5 bishop b7. Blev det med nu på. C5 knight c3.
Bishop b7, knight d5 takes, cd5, knight d4, d6 takes, takes rook d6, rook e1, that's bad. So I think I'll just play bishop b7 first. If he plays c5, I'm happy, then I'll go bishop a6. So what I was, the line I was talking about was c5, knight c3, bishop b7, knight d5, bishop d5, cd5, knight d4, trying to win the pawn on d5, d6, cd, ed, rook d6, and then he had rook fe1, because if king f6, there's knight e4, and king f8, then my king and my rook are passive. I'm sure most... Yeah, about that. Hyfsad sjuk på att räkna ut grejer. Men som sagt, han tar det väldigt chill, lyssnar på musik när han spelar schack. Fast han är, jag tror han är rankad på blitzschack, som är snabbare. Det är oftast, eller det är 3 minuters. Då är han nog bäst i världen, nummer 1. Så rekommenderar jag starkt. Jag är på att glömma en kanal, men en annan kanal som jag kollar mycket på, det är My Journey to Be Seizure Free heter den, och handlar om en tjej som hon skulle, jag tror hon skulle vaccinera sig, och så fick hon sjuka, ja, någon biverkning, och så hon får så här seizures typ varje dag, och ja, de vet väl, tar väl medicin och sånt, men vet väl inte riktigt vad det finns för lösning. Och sen vloggar hon om hur, ja, hennes dagar och vad hon gör, och liksom dokumentera sina seizures. Väldigt jobbigt att kolla på, men ja. Hennes mamma sköter om henne typ. Så får man liksom se hennes vardag och sånt. Riktigt, ja, intressant. Det är väl fel ord kanske, men ja. Men kommer inte ihåg med film, men det måste nästan vara ett år sedan eller något. Ja, ett år. Sen ja, berättade hon lite. Jag kommer inte ihåg riktigt, men jag tror det var att hon skulle vaccineras eller ta en enkel spruta bara, och sen blev det nog helt. Ja. Men det som är så sjukt störande, det är den där, kollar jag på. Jag ska kolla kommentarerna bara. Ja, typ den här kommentaren: I pray for healing upon this girl by God's grace in Jesus name. Och det är hur många som helst som skriver det här, bara, det hjälper inte henne ett skit. Alltså, gör något konkret istället. För fan, jag blir så jävla triggered blir jag. Och sen är det jättemånga som har gillat och så här, amen, amen. Bara, what? Det är så här, det hjälper dig inte ett skit. Och det har jag sett på typ många hennes videos här. I pray for your health. Bara, ja, även fast hon liksom kommenterar väl att så här. Men ja, triggered. Men ja, inte han, hoppas att hon blir frisk så här, någon gång. Men alltså, den videon, det är typ den läskigaste videon jag har sett. Och jag har nog kollat typ alla skräckfilmer som finns. Den här är det, tror jag. Hey everyone, so nu tror jag hon vaknar. Nej, det är nu hon har. Men typ den där blicken då. Rätt. Ja, obehagligt. Och typ nu när hon vaknar till, någon inte ens svår, alltså fattar inte ens var hon är någonstans. Det är galet. Are you okay? Can you talk to me? What's your name? Ange. Man blir tydligen skittrött efter man har seizures. Den där döda blicken, alltså, holy shit, ovanligt.
your birthday? What month is your birthday? Men ja, som sagt, intressant kan vlogga liksom. Och hon är väldigt aktiv, eller försöker vara aktiv. Jag menar, hon får ju seizures typ på, när hon är bland folk och sånt, men det liksom hindrar inte henne. Ja. Det var den kanalen. Ett annat tips. Och det är en annan rollspelskanal. Mycket rollspel nu, men det är kolla på mest nu. Och det är Dimension 20, som jag tror är först från College Humor. Som jag inte har sett så mycket om, men jag tror att det är de därifrån. I alla fall Brandon Lee Mulligan, som är hur bra DM som helst. Han gillar jag som fan. Det, deras första var ju så här Fantasy High, typ high school, men med fantasy tema. Också riktigt bra production value och gillar starkt, och han är också svinbra på att göra röster. Jag tror han har gått så här, han har studerat typ språk och vad heter det, dialekter typ, så han är svinbra på att ja, göra hur många olika röster som helst och uttal och sånt. Tror han gick någon så här, ja, university eller något sånt där, tror jag. Och han har också så här alltid älskat DM, så det är också en svinbra rollspelskanal. Critical Role är liksom övers för mig, men de här kommer stark två, helt klart. Och liksom visa deras trailer på deras nya säsong, Crown of Candy. Boldness will be required in the days to come. Welcome to season 5 of Dimension 20, A Crown of Candy! I bring you all now to the world of Calorum. I need your help. We are all going to die. Not cut out for this. I am banished from the kingdom! That's just weird what you're doing. No, it feels good. We're the monsters now! What? Oh, God! I'm dead. No! I'm done. You will refuse a summons from the Emperor. Don't put this on. No. Under no circumstances are you to stop studying magic. You would risk the devastation and destruction you've already seen. Family is exposed. Family is vulnerable. I think it's a little more complicated than that. Shut up. It was so... Do whatever you can. They've come to kill the king. Oh my God. That's technically correct. I don't think the king can perform a coup. The king can coup. Are the queen. Are you saying the king can coup? I don't think a king can coup. If the king and queen were in cahoots over a coup, then okay, that coup. Okay, enough of this cooing and hooing. Now a count can coup. Det fanns. Tyvärr så finns inte den här säsongen än på tuben, men jag gick med i Dropout. Då TV för typ 45 spänn. Men de har Fantasy High också, de har många bra serier på deras YouTube. Dimension 20, som är sista kanalen som jag rekommenderar. Hoppas det blev lite variation av det jag kollar på. Det här är i varje fall de kanaler jag kollar på mest nu. Sen kan ju det alltid ändra sig, men man sagt, tycker ni ska ge dem en chans om ni inte har något annat för, så absolut, så kan ni väl själv tipsa om YouTube-kanaler. Men det var allt jag hade för den här videon, så ses vi i nästa video. Ha det gött, alla. Stay safe, everyone.